Tack för utmaningen Ludmilla om att göra ett hopp så långt som möjligt för att stödja Suicide Zero. Jag vill också göra hoppet och förhoppningsvis ge hopp till de som tycker att det känns hopplöst. Så vi får se vad jag får till. Och då blev det starka 128 cm. Och då ska det avrundas till det närmaste metertalet. Men jag tror att det är 160, så det blir 200 kronor till Suicide Zero.